När man har installerat sin Debian-miljö och när man använder sin Debian-miljö på det stora hela så är det väldigt mycket tid som går åt att ändra och pillra och trixa i textfiler. På ett Linux-system så i alla fall i vårt Debian-system så eftersom vi använder Debian på serversidan så har vi normalt sett ingen grafisk editor att tillgå. Det finns ingen anledning att ha en grafisk miljö installerad på en server. Så vi kommer antagligen att använda oss av texteditorer för att hantera textfilerna. När det gäller editering av textfiler så är det två stycken texteditorer som används betydligt oftare än andra. De här texteditorerna är VI och det är Nano. Tänkte jag skulle ta och kika på lite hur de här två texteditorerna fungerar. Om vi tar en liten fillistning, ls-al-color, så finns det här som vi ser en fil som heter litetext.txt. Jag tänkte jag skulle ta och editera den här texten med hjälp av två stycken editorer. Vi börjar med editorn som heter Nano. Så för att editera filen skriver jag Nano litetext.txt, alltså den filen som jag vill editera, och trycker på Enter. Här har vi hur texteditorn Nano fungerar. Nano är en väldigt enkel texteditor och väldigt intuitiv. Jag har lånat lite text ifrån en manualsida som ni ser här på skärmen. Det är bara för att få lite text helt sonika. Ner i bild så ser vi att jag kan skriva upphöjt till G och upphöjt till K och så vidare för någonting. Det här upphöjt till tecknet är min kontrollknapp. Så om jag trycker på Ctrl-G så får jag information om hur den här helt enkelt funkar. Jag kan se vilka snabbkommandon som gäller. Istället för att till exempel skriva upphöjt till G skulle jag kunna trycka på F1-knappen. Om vi trycker på Ctrl-X så stänger vi hjälpfilen. Vi prövar det där. Jag trycker på F1. Och jajamensan. F1 ger samma funktionalitet som upphöjt till G, det vill säga ge mig helt sonika hjälpfilen. Jag kan göra saker och ting. Jag kan trycka på metaknappen G, alltså Alt och G för att hoppa till en viss rad och så vidare och så vidare. Jag får upp alla möjliga olika saker som jag kan ge som kommando till den här. Jag trycker på Alt-X igen för att ta mig tillbaka till filen. Med hjälp av Nano så kan jag markera stycken med tangentbordet. Om jag exempelvis vill kopiera de här raderna så markerar jag raderna och trycker på kopieringsknappen som är i det här fallet Alt-6. Så med raderna markerade, jag har hållit inne, jag kan göra det igen. Jag ställer mig där jag vill börja kopiera. Ordet create vill jag kopiera till och med. Jag håller inne shift-knappen. Så shift nedtryckt och jag kan nu trycka på pilen neråt för att markera. Shift intryckt hela tiden och jag markerar den text som jag vill ha helt enkelt. Låt oss säga att det är det där som jag vill kopiera. Nu släpper jag shift-knappen. Så där, nu har jag markerat ett stycke text. Jag vill kopiera det här och jag håller inne Alt-knappen och trycker på 6:an. Jag har nu kopierat texten. Jag ställer muspekaren där jag vill klistra in det och som vi ser i listan här nere så i mitten längst ner står det upphöjt till U är paste eller Ctrl U för paste. Jag håller inne Ctrl och trycker på U. Och mycket riktigt, där kopieras det här in. Jag kan använda massvis med olika kommandon. Och om jag undrar vilka kommandon som ger mig viss funktionalitet så trycker jag på hjälpen som jag når antingen genom att trycka på Ctrl-G eller på F1-knappen. Så får jag reda på att precis vad jag gör för att
göra olika saker. Vad jag helt sonika kan göra i den här texteditorn. Nu är jag nöjd med hur filen ser ut, så jag vill spara filen. Hur var det man sparade då? Ja, återigen, jag kan titta i hjälpfilen eller se på första raden här att Ctrl O verkar betyda write out, det vill säga spara. Så jag trycker Ctrl och O. Får upp en frågan, vad ska filen heta? Ja, eftersom jag editerade en fil med ett visst namn så blir det där namnet strålande. Så jag trycker på Enter. Och jag vill ta mig ifrån Nano Editorn, så jag trycker Ctrl X. Nano är en mycket vanlig texteditor att editera text på i Debian-världen och i Linux-världen skulle jag säga också. Debian är en av många editorer som finns och vi kommer nu fram till den andra editorn, VI, som är en personlig favorit. Jag är osäker på varför, men personlig favorit är det i alla fall. Om vi vill editera nyss nämnda fil med hjälp av VI så skriver vi VI och namnet på filen som vi vill editera. Så här ser filen ut när vi öppnar den i VI. Jag kan göra massvis med andra saker i VI, men VI har inte riktigt den här inbyggda manualen som vi såg i nanofallet. Jag kan göra naturligtvis allt möjligt i den här editorn också. VI är en väldigt kraftfull editor, men inlärningskurvan är desto jobbigare. Om jag vill ta bort en hel rad så trycker jag på D. Hörde ni kanske också? Och då tar jag bort en rad text. Alla kommandon till VI görs i kommandoläget och det är i kommandoläget jag befinner mig i just nu. Jag kan ge olika kommandon genom att säga kolon. Och det första jag vill göra är väl att i den här editorn slå på att jag visar upp vilka radnummer som gäller. Så med hjälp av kolon som jag har skrivit där nere så skrev jag då set mellanslag nu. Set numbering. Trycker på enter. Och vi ser att jag nu använder radnummer för att kopiera eller för att visa upp vilka radnummer som gäller här. Jag kan i vanlig ordning skriva till text och för att skriva till text så trycker jag på knappen i för insert. Så nu är i in. Nu har jag skrivit i så i det här fallet så befinner jag mig nu i insert-läge och jag kan skriva till saker. Raden som jag är på slutar med bokstaven T. Jag vill lägga till en punkt efter det. Hur gör jag då det? Jag trycker på i-knappen. Nu måste jag skriva ett T och en punkt, mellanslag. Nu kan jag sudda bort den här. För att sudda bort så behöver jag trycka på escape. För att ta mig ur kommandoläget, markera bokstaven och trycka på X. På det sättet så kan jag hantera filer. Om jag nu vill kopiera de här raderna 11 till 13 så behöver jag göra det naturligtvis i kommandoläget. Så jag trycker på kolon för att ta mig till kommandoläget. Jag vill kopiera raderna 11 till 13 och pasta in dem där nere på rad nummer 15. Så jag skriver 11. Komma 13. På det sättet markerar jag ett textblock. Vad vill jag göra med textblocket? Jag vill kopiera det. Så jag skriver CO för copy. Och vart vill jag pasta in det? Jo, på rad nummer 15. Så jag skriver 15. 11,13 CO 15. Och trycker på enter. Det gör att jag har tre nya rader i min fil. Och för att se vad jag skrev så kan jag naturligtvis skriva kolonknappen och pil upp. Det ligger inte kvar där.
Struntar i det. Med hjälp av de här relativt krångliga symbolerna eller kommandorna så kan jag då editera textfilen. VI är en väldigt kraftfull editor, men som vi antagligen börjar märka av så är inlärningströskeln till VI lite bökig. För att göra VI på ett lite bättre sätt så kan visa hur det går till också. Jag vill spara den här filen. Jag trycker på colon W. Det sparar min fil. Colon Q avslutar filen. Och jag hoppar ut i mitt skal igen. Det finns ett kompispaket till VI som heter Vimful. Alltså när jag skriver VI så är det ju nu för tiden kommandot Vim som jag egentligen skriver. Om jag installerar Vimful-paketet så får jag betydligt bättre funktionalitet. Finns inte den? Unable to locate. Apt, då får vi leta. Apt. Cache. Search. Vimful. Nu stavar rätt också kanske. Apt cache search Vimful. Den finns inte. Apt cache search Vim. Gav ohyggligt många träffar. Vi installerar programmet Vim. Apt install Vim och enter. Jajamensan, jag hade fel på namnet bara. Det är tur att apt cache search finns. Så, vi installerar Vim och tittar nu på filen lite text. Ja, men det är samma kommandot VI, men i själva verket så är det då kommandot Vim som jag egentligen använder. Kommandot Vim gör att jag kan pila i listan och som ni ser, jag landar med muspekaren efter punkten. Jag kan nu ta bort sista punkten på listan utan att för den saken skulle behöva skriva T och punkt, mellanslag, escapea ut och använda X för att ta bort bokstäverna. Den här är en mycket mer kraftfull editor. Hur ser då min listning ut här? Jag kan skapa mig en fil som heter .vimrc. Låt oss säga att jag använder VI och skriver vi.vimrc. I den här filen vimrc kan jag skriva kommandon som jag vill använda mig av när jag använder mig utav VI. Ni kommer ihåg det här setNU som vi skrev exempelvis. Om jag skriver setNU för att få radnummer, trycker på escape, colon, WQ för att skriva och avsluta i filen. Jag kan återigen titta vad jag har. ls-al, --color för att se vad jag har för filer. Jag ser nu att jag har en fil som heter .vimrc. När jag använder VI så kommer den att läsa igenom alla saker som jag har skrivit i vimrc. Om vi skriver exempelvis nu VI lite text, så får vi upp radnummer och anledningen till att vi fick upp radnummer är att jag har skrivit i min vimrc-fil att jag vill använda mig av radnummer. Set numbering har jag ju sagt i min fil och på det sättet så kan jag då bygga upp den här vimrc-filen för att på det sättet låta vimrc-filen innehålla alla tänkbara extrautbyggnader som jag vill ha. Jag kan säga till vimrc att jag vill ha färgmarkering av text, jag vill ha radnummer, jag vill ha sådär många mellanslagstangenter om jag använder en tab exempelvis. Alla möjliga typer av kommandon kan man då säga att man vill använda sig av i den här vimrc-filen. Personligen så har jag en gång i världen gjort en vimrc-fil som jag är så nöjd med, så den filen kopierar jag med mig till alla datorer som jag får händerna på. Så vimrc är den filen som vi kan använda för att ge alla dessa kommandon, alla dessa miljövariabler för editorn VI.
VI som sagt är en väldigt kraftfull editor, men tröskeln för att börja använda den är lite hög. Vilken editor just du väljer att använda dig av, det är helt upp till dig. Jag ville bara ge exempel på två stycken editorer som är väldigt vanliga och båda två används i väldigt hög utsträckning. Tack!